Det här är en presentation av objekt som finns ute i djuprymden. Djuprymden, det är allting som är utanför vårt solsystem. Alla stjärnor, alla nebuloser, galaxer. Och den allra största av alla djuprymdsobjekt, det är Vintergatan, vår egen galax som vi kan se på den här bilden. Den innehåller flera hundra miljarder stjärnor och kan ses väl på höstkvällar. På vintern är den mest kända stjärnbilden Orion. Där finns Orionnebulosan, där det föds nya stjärnor. De nya stjärnorna får nebulosan att stråla i blått och rött. Och man kan faktiskt se den här nebulosan med fältkikare eller till och med blotta ögat. På vintern kan man också se Rosettnebulosan. Det är också en nebulosa där det föds nya stjärnor. Men den här har hunnit lite längre i sin utveckling. Här har stjärnorna i mitten blåst bort gasen och bildat en stjärnhop. Det kan man se som en liten öppning i mitten på nebulosan. Även den här nebulosan lyser mest i rött och blått och man behöver ett filter för att kunna se den lätt i ett teleskop. Pelikan och Nordamerikanebulosan är en väldigt stor nebulosa som är nästan lika stor som 12 fullmånar. Man kan se den med en fältkikare i svanens stjärnbild på höstarna. Precis som Orionnebulosan och Rosettnebulosan skapar den här nya stjärnor och kommer till slut att lämna efter sig en stjärnhop. Nebulosafilter gör den mycket lättare att se. Slöjnebulosan eller cirrusnebulosan som också kallas är en helt annan typ av nebulosa. Det är faktiskt resterna efter en supernova-explosion. Den kraftigaste explosion som universum känner till. Den här nebulosan finns också i svanens stjärnbild och syns bäst på hösten. Den är stor som 3 fullmånar men kräver ett nebulosafilter eller ett så kallat O3-filter. Med ett sådant filter syns den faktiskt väldigt tydligt även i ett litet teleskop. Hantelnebulosan visar hur solen kommer att dö en dag. Den kommer att bli en så kallad planetarisk nebulosa precis som Hantelnebulosan. Hantelnebulosan syns bäst i ett teleskop då den är ganska liten. 50-100 gångers förstoring i ett teleskop visar den väldigt väl. Triangelgalaxen är precis som Vintergatan en enorm samling av stjärnor och nebulosor och stjärnhopar. Den kan ses i fältkikare eller teleskop med låg förstoring då den ser ut lika stor som fullmånen. Den syns bäst på höst- och vinterkvällar. Vindsnurregalaxen är en väldigt stor galax. Den är ungefär dubbelt så stor som Vintergatan och innehåller 1000 miljarder stjärnor. Eftersom den är mer avlägsen än triangelgalaxen, den ligger ungefär 26 miljoner ljusår bort, behöver man ett teleskop för att kunna se den. Den syns bäst på vårkvällar i mars och april.